Hej och välkommen till Lysekil. Nu startar vi vår tur i Lysekil. En by över staden. Över Gullmarsfjorden. Vi har kommit in i Lysekil en bit här. Vi har ett litet hyreshus och ICA Supermarket här bakom oss. Och det är ett hotell. Så här har vi ICA Supermarket. Här har ni, som ni ser, sportshoppen bland annat. Det är kanske stället där man har billiga kläder. Anderssons kaj ut till vänster. Nu har vi en båt som går i trafik någonstans, var vet jag inte riktigt. En gammal boxerbåt. På andra sidan har vi fiskvaxin. Vi är Rosviks torg på Lysekil. Här har vi en hamn också för passagerarbåtar eller något liknande. Ja, i stadsparken i Lysekil. Ja, helt vem den heter. Nu tar oss en lite närmare titt igen. På avstånd först. Det är sträden i vägen här. Konstverk av något slag. Även här uppe som jag står på. Utsiktsplatsen eller något. Här uppe, lite utsikt över sjön. Nu är det i stadsparken igen, en bit ner. Lite närmare det som finns där. Väldigt fin fontän. Mycket folk i parken. Stenskulptur här i stadsparken i Lysekil. Antagligen har det med historien att göra. Från stenålder
och framåt till vikingatid och vidare medeltiden ska jag säga. Och här har vi andra sidan på kulturen. Det handlade troligtvis om fiskarsamhället. Och den markerade i botten där antagligen århundraden som höll på med fisket. Jag kan inte svara på 100% det jag tror. Försäljningsgatan i Kyl, en sidogata kan man kalla det för. Det är återigen kyrkan och ett fint litet hus bredvid. Litet var det inte, men fint var det bara. Några fina villor i bakgrunden på berget. Och kyrkan i bakgrunden igen. Och så länken där. Här har vi småbåtshamn. Som vanligt så gör vi en liten gångvideo. Hoppas inte bättre än här. Vi har kommit till badhusparken i Lysekil. Det är fina hus här och en sten. I bakgrunden är det 3-4 stenar om betydelsefulla personer i Lysekils historia. Vi har hamnvakten. Och ett kallbadhus i bakgrunden. Här har vi Lysekils kallbadhus. Och med den här bilden av Gullmarsfjorden och Havets hus säger vi hej och tack från Lysekil. Dela gärna filmen och prenumerera så ses vi nästa gång. Hej!